Hej alla Karins följare! Idag är det final i Lundaspelen och det är IFK Tumba härs och tvärs som spelar mot Lugi. Det är det som dagens video kommer handla om. Häng med! Och så har vi bombaren, nummer 8, den legendariska Ricky Läckra! Nummer 9, John Malm! Och så har vi Mr. Show himself, nummer 10, William Kåreman! Nummer 11, Karin Dahlqvist Larsson! Showman, nummer 14, Jesper Eriksson Nylund. Nummer 16, Mohamed Mehdi. Nummer 17, Ulis Nyström. Nummer 18, Niklas Ingemoen. Nummer 19, Charlie Kastrupe! Nummer 20, Linnea Sandberg i spagat! Nummer 21, Isak Langfors! Nummer 22, Nisse Tussell! Och Skånes stolthet, nummer 23, Emil Jönsson! Och sist men inte minst, nummer 26, Maja
över och jag är skitslut, men jag har fått medalj. Glöm inte att prenumerera, likea och kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!